Hallå. Någonting som jag får väldigt mycket frågor om, det är hur man ska ställa in sin multirulle för att kasta utan att få trassel. Och i synnerhet får jag mycket frågor om abborrmultirullar. Och det är väl kanske för att här använder man lite lättare drag så det är enklare att få trassel. Det här är en Revo MGX. Det är en liten dyrare modell från ABU. Men i princip så fungerar alla de här mindre multirullarna likadant. Undantaget att det kan vara så att vissa har, kan man säga, två bromssystem inbyggda i sig medan andra kanske bara har två inbyggda i sig medan andra har tre. Och de här dyrare modellerna har alltid tre. Det är en broms som verkar direkt på spolen. Det är centrifugalvikter inne på spolen och så en magnetbroms. Och den första bromsen man ska ställa in, det är den här bromsen som bromsar på spolaxeln. Snurrar man upp den här ratten som sitter på sidan, då kan man känna hur spolen börjar glappa. När spolen glappar, då är bromsen för löst justerad. Börjar man skruva in den här, så känner man snart att glappet avtar. Och prick här slutar min spol att glappa. Det är där jag brukar ställa den här spolbromsen. Skruvar man hårdare, så kommer den mekaniskt nypa åt på spolaxeln och gör att spolen går trögare. Men rullen blir också lite trögare att veva. Så jag brukar inte använda den bromsen för jag tycker inte att den behövs för utkast. Om det inte är så att det är jätteblåsigt och jättestökigt, då kan jag dra åt den lite. Den andra viktiga bromsen som finns på rullen, det är centrifugalvikten inne på spolen. För att komma åt dem så snäpper man upp den här gaven på rullen. Det finns lite olika sätt mellan de olika modellerna på hur man kommer åt dem. Och här inne ser ni hur centrifugalvikterna sitter. Centrifugalvikterna, de slungas ut och hjälper till att bromsa spolen vid utkast så att inte linan ska resa sig. Jag har generellt sett alltid de här, allihopa av de här vikterna aktiverade. För att de ger verkligen mycket stöd i utkastet så att linan inte ska resa sig. På vissa modeller av de här revorullarna så är det som snäppvikter som man kan aktivera och inaktivera genom att trycka med fingret på dem. Då kan det till exempel vara så att det finns 6 vikter. Då brukar jag ofta bara ha 4 vikter aktiverade eller ibland 3 vikter och så vidare. Man prövar sig fram lite helt enkelt. Det beror ju också på vad man har för spö, vad man har för lina, tunga betar man kör och så vidare. Men generellt sett så har jag alltid fler än färre vikter aktiverade. För jag vill hellre ha något kortare kast men mindre trasselfria kast och mer fisketid än tvärtom. Att jag kastar längre ibland men också får en hel del trassel. Så de här ser jag till att ha aktiverade. Och sen det sista bromssystemet som vi har, det är det som kallas magnetbroms. Och här är inställningsratten för det på utsidan. Och magnetbromsen, den fungerar som så att det sitter en magnet här inne i gaven. När jag skruvar på vredet så flyttas den här magneten inåt eller utåt i gaven. När den är flyttad så långt ut som möjligt så bromsar magneten mekaniskt på spolen och gör så att spolen rör sig trögare vid utkast. Den här bromsen är den jag använder allra mest under en dag. Här kan jag ofta stå och finlira. Till exempel kasta i medvind 10 kast. Då bara drar jag upp den här lite jättesnabbt. Ska jag kasta i motvind 10 kast? Ja, då kanske jag ökar bromsen något i de 10 kasten. Och skillnaden mellan att ha ingen magnetbroms och full magnetbroms, den är jättestor. Så att den här kan man verkligen finlira med. Och kör man alla de här 3 bromssystemen parallellt, experimenterar lite och lär sig, då kommer ni kunna kasta jättebra med de här små multirullarna med allt från 5 gram till mycket tyngre. Så experimentera lite och förstå hur de fungerar så kommer ni kunna utnyttja dem fullt ut. Skitfiske!